Det är det säkert. Det är väldigt coolt hemma. Jag jobbar. He was kicking my ass. And he's calling me. And he kicked my ass. No, but 12 years old, dude. Sen även här runt om så är det bästa. Så jag sa att det kan bli en spännande. Det känns overkligt, för när jag väl började träna här, det var inte många som trodde på att jag skulle lyckas. Jag trodde på det! Och det var inte många som stöttade en på den tiden, men det som Håkan sa, så länge du jobbar hårt, tror på det du gör och har en stark vilja, så kommer man lyckas. Kan jag lyckas, kan alla lyckas. Tro mig, jag är inget speciellt. Det är bara det att jag är bäst på det jag gör. Det är enda skillnaden.